Tjolupa och varmt välkommen till en ny video här på min YouTube-kanal. I dagens video tänker jag prata lite om min underbara partner som jag har. Jag vill bara påpeka, ni vet vem jag är tillsammans med. Och vem som är min största kärlek i mitt liv. Jag tror jag gjort något tidigare också video, så jag får be om ursäkt om jag tar upp samma sak igen. Men jag vill bara passa på att säga den här videon som jag ägnar åt min baby. Som är så himla snygg och vacker. Och vad ska jag gjort utan min baby egentligen alltså? Jag vet inte. Vad har jag gjort utan min underbara söta lilla baby? Vet jag inte vad jag gjort. Det tror jag man har varandra. Vi hjälper varandra. Ibland så mår man dåligt. Ibland så hjälper min partner mig, och ibland så har min baby dåligt, och då hjälper jag min tillbaka. Så vi hjälper oss gemensamt, så är det bra. Ja, som sagt, jag träffade min partner 2017 ish där. Så att, ja. Så det är nice. Vi har hållit ihop sedan dess. Visst man kanske bråkar lite då och då, det gör man väl, det gör man vi alla när man är tillsammans, så det är inte bara vi som brukar bråka, men vi brukar oftast lösa det tillsammans, så är det bra. Men när vi väl bråkar så brukar vi ringa upp varandra, så brukar vi reda ut problemet, och så brukar allt bli bra igen, så att ja. Så att ja, jag hoppas att du gillar vi som baby som gör det där. Vad ska man säga mer? Så att du är snygg, du är vacker, du är skärmig, du gör mina dagar, jag gör dina dagar säkert också. Och blir alltid lika glad när man pratar med dig. Vi brukar prata varje dag, så att, ja. Så att jag har inte så mycket mer att säga. Men jag hoppas att du gillar videon, och ni också gillar videon. Så glöm inte att likea, kommentera, prenumerera. Så ses vi i nästa video. Ciao, ciao.